Välkomna till den här presentationen av Austin Mortons fjärde våg. De tre första ställer till en hel del rabalder som ni säkert känner till. Så jag hoppas på att ni har höga förväntningar. Och vi har en plan som Sickan sa när han kom ut från fängelset. Dock kan jag denna gången inte ta åt mig äran av planeringsarbetet. Så jag vill tacka alla mina kära vänner och kollegor som både nationellt och internationellt har jobbat för att få ihop det här. Så, det här är alltså den första av två förberedelser inför Slowwalks. Den andra är att gå på en nationsträning. Och det kommer jag påminna er senare också. Som sker över hela landet inför den 17 april. Kvällens prestation kommer bestå av fem delar. Och vi börjar med att välkomna Maj som presentatör för den första delen. Och hon kommer berätta lite mer om återställd våtmarker. Varsågod Maj. Tack så mycket. Jag heter Maj som sagt. Jag pluggar till sjuksköterska. Jag har inte varit med i Åby särskilt länge. Sen i januari. Men det känns så jäkla bra att komma igång och göra saker. Inte sitta och fundera bara. Men ja, återställ våtmarker är en del av ett större internationellt nätverk. Vilket A22 har vuxit fram utifrån en idé och en önskan om att engagera många i organiserat och disciplinerat fredligt motstånd under de närmsta 3 åren. Målet är att tillsammans skapa genomgripande politiska och ekonomiska förändringar i samhället. Det är bara en sån snabb omvälvande förändring som kan rädda mänskligheten från fullständig ekologisk och social kollaps. Och vi har en vision och en strävan om en förnyad demokrati och ett samhälle grundat på social hållbarhet. Just nu består nätverket av kampanjer i 11 länder. Kampanjerna arbetar alla mer eller mindre utifrån samma strategier och taktiker. Alla länder använder sig av enkla krav. Det skulle till exempel vara löjligt enkelt att sänka hastigheten på autobahn till 100 km i timmen, som är lätt generationskrav, eller återväta våtmarker och torvmarker. För det är det absolut billigaste och dessutom det mest effektiva för att sänka koldioxidutsläppen. De här tydliga och enkla kraven skapar dilemman för makthavarna. Varför gör de inte det mest uppenbara, mest självklara? Ännu större dilemma blir det när man sätter folk i fängelse för att de vill återväta våtmarker eller sänka hastigheten på autobahn. Men de enkla små kraven är en strategi. För att vinna, få talutrymme för att kunna prata om klimatkatastrofen. Och vi vinner oavsett vad makthavarna väljer att göra. Går det med på våra krav, vinner vi. Ignorerar de våra krav, vinner vi. För då visar de, återigen, att det inte bryr sig om folkets röst och våra liv. Vi ställer de absolut enklaste kraven på regeringen. Återställ våtmarker. De läcker lika mycket koldioxid som hela Sveriges biltrafik och motsvarar 25% av våra utsläpp. Varför är det det enklaste kravet? Jo, för att man bara behöver proppa igen några diken. Det är skitbilligt. Det drabbar inte vanligt folk. Dessutom är det det effektivaste sättet att minska koldioxidutsläpp enligt IPCC. Våtmarker är livsviktiga för att hantera konsekvenserna av klimatförändringarna. Och det skyddar och bevarar och ökar den biologiska mångfalden. 2023 har vi skärpt kravet på regeringen. Vi kräver att regeringen med omedelbar verkan förbjuder den destruktiva torvbrytningen. Vi kräver att marker där det bedrivits torvbrytning ska omgående återställas till livskraftiga våtmarker. Torv är fossilt. Det är Sveriges bruna kol. Det är komplett galet att torvbrytningen ökar i vårt land. När precis allt håller på att gå åt helvete med livet på jorden. För att sammanfatta våra strategier. Det handlar om enkla krav som skapar dilemma. Vi ställer krav på regeringen. Vi har skickat våra krav till dem och öppna för dialog
som leder till verklig förändring. Vi kommer aldrig ge upp förrän vi får till lagförändringar. Vi gör hög nivå av fredlig civil olydnad. Om man vill kan man kalla det för en radikal flank. Vi arbetar med disruptiva handlingar. Vi måste vara störande. Vi är ihärdiga och gör återkommande aktioner under längre tid, dag på dag på dag och i flera vågor av aktioner. Och i april går vi ut i den fjärde aktionsvågen. Vi är 100% fredliga i våra handlingar och i vårt tal och tar ansvar för våra handlingar. Vi har all rätt att demonstrera. Det ingår i våra mänskliga fri- och rättigheter. Vi erkänner aldrig sabotage. Det är våra makthavare som skiter i klimatet som är de verkliga sabotörerna. Det tar framtiden ifrån den unga befolkningen på jorden. Det är ett dödsprojekt som pågår. Den här formen av fredligt civilt motstånd, det skapar debatt och ger uppmärksamhet till kravet och klimatkatastrofen. Det skapar polarisering som skapar debatt. Och det är inte farligt. Det behövs. Det tvingar samhället att agera. Möter kravet eller utsätter oss för repression. Som i sin tur också kan leda till förändring och stöd för sympati från en större allmänhet. A22 Network, som återställer våtmarker är en del av, har en deklaration och en vision. Och jag tänker avsluta med att läsa upp slutet av denna text. Detta är den svenska översättningen. Vi åtar oss att göra civilt motstånd. Detta är vårt ansvar. Våra rättigheter behöver försvaras av våra skyldigheter. Det är det som krävs för att vi på riktigt ska behålla rätten till våra liv. Och tills vi alla är fria är ingen av oss fri. Vi ger inte upp förrän vi lever i ett rättvist samhälle. Vi vägrar gå i fällan att hata den andra. Den andra är en del av oss. Våra händer håller inga vapen och våra hjärtan är öppna. Vi är mänskligheten som tror på mänskligheten själv. Vi är demokratin. Vi är vänliga och fredliga. Vi representerar omtänksamhet och frihet. Vi vågar se sanningen för vad den är och acceptera följderna av vårt agerande. Låt det komma, för så länge vi kan andas kommer vi inte att sluta kämpa. Detta är nu våra liv. Vi är den sista generationen och vi kommer göra allt vi kan för att rädda oss alla. Världen som vi känner den måste förändras. Därför måste också vi förändras med dem. Tack så mycket, Maj, för de viktiga orden om Åtställ våtmarker och A22. Och ja, jag håller med om att de riktiga sabotörerna är våra makthavare. Nu kommer vi höra lite om varför vi har Slowox. Och det lämnar jag över till Isabel. Varsågod. Tack så mycket, Pontus. Hej. Hallå. Ja, som sagt så heter jag Isabel. Jag är 22. Jag är konstelev. Jag kompenserar för alla smarta forskare vi har i organisationen. Jag gick med i Åtställ våtmarker efter den här stora medieexplosionen i augusti förra året. Jag kände att jag var tvungen att vara med på det roliga. Vi har hela tiden sagt att marscher och demonstrationer inte gör någon skillnad. Varför denna förändring nu plötsligt? Varför går vi nu i långsamma demonstrationer? Våra handlingar blir radikala i kontexten de sker, inte själva handlingen. Iranska kvinnor klippte av sig håret i ett radikalt trots mot den islamiska regeringen. Och det var en oerhört modig och stark akt. För Freedom Riders var det radikalt att sitta på en buss i Alabama och inneha ett ofattbart courage. I många länder är det så radikalt att säga mot normen att de riskerar sina liv. Att säga sanningen idag är en radikal handling i sig. Politikerna verkar döva inför en hel forskarvärlds alvaristiska uttalanden och rapporter. För utsläppen fortsätter att öka.
Istället så dömer man helt vanliga människor som kräver att makthavarna ska göra det enklaste för att sänka koldioxidutsläppen. Nämligen att återställa våtmarker. Och dessa människor döms för sabotage. Och sabotage har fängelse i straffskalan. De modiga på motorvägarna och de handlingarna dessa modiga utförde under 2022 har gett återställd våtmarker en plattform. Vi har fått talutrymme och vårt krav har uppmärksammats brett i samhället. Det har gett oss en form av politisk makt och möjlighet att skapa debatt. Inte bara om våtmarker utan också om politikernas helt oförsvarliga passivitet. Polis och rättsväsende med politikernas goda minne vill inte ha oss på gatorna då vi får anta att de är oroliga över att opinionen ska ändras. Oroliga över att fler ska engagera sig. Nervösa över att människor som tidigare varit för rädda för att gå med nu också väljer att ta till gatan. Livrädda politiker får vi anta. För de vet också att klimatkatastrofen närmar sig fortare än vad någon av oss kanske vill medge. Och det kommer innebära att folk kommer bli förbannade. Förbannade av att ingen gjordes när det ändå kanske fanns tid att göra något. Och då blir det inte bara 8 personer som sitter på en motorväg som kommer gå ut i protest. Återställ våtmarker har också skapat frustration eftersom att vi beger oss. Vi gick ut gång på gång, dag efter dag, i flera omgångar. I mars, april, juni, juli och i augusti 2022. Vi stör folkkära evenemang, sportevent. För människor måste vakna nu. Vi är irriterande, enerverande och skapar spänningar och polarisering. Varför sitter idioterna på vägarna? Men sedan inser folk, de har ju ändå rätt. Det verkar ju faktiskt rätt viktigt att förbjuda torvbrytning och återställa våtmarker. Riktigt smart faktiskt. Fullständigt logiskt. Våra handlingar blir radikala i kontexten de sker. Inte själva handlingen. Vi vet inte om polisen kommer stoppa oss i april. Vi vet inte om de kommer låta oss gå. Dag efter dag. Det kan bli så. Vi vet inte om de kommer gripa oss för att vi går långsamt på gatorna. Vi vet inte om de kommer ge oss brottsmisstanke sabotage för att vi går långsamt på gatorna. Men det kommer inte stoppa oss från att gå. Vi kommer gå på gatorna varenda dag under 2 veckor. För rätten att samlas och protestera är vår grundlagsskyddande rätt. Vi kommer gå långsamt och vi kommer gå värdigt. Vi kommer fortsätta att gå oavsett vad som händer. Historien har tidigare visat att när människor är uthålliga och fortsätter pressa på blir trycket stort. Vi jobbar med enkelhet, det enklaste. Och när vanliga människor som går på gatorna utsätts för repression kan opinionen vända. Vi är inte rädda. Klimatkollapsen skrämmer oss långt mycket mer. Marscher och demonstrationer kan också fungera som en språngbräda för att få människor upp på och uppför motståndsstegen. Vi kommer välkomna alla som vill slå följe med oss i april. Så där befinner vi oss idag. En långsamma demonstration är det mest effektiva vi kan göra. Även om vi redan tagit steget långt bort från marscher och demonstrationer och suttit på vägarna, motorvägarna. Men dessa demonstrationer blir nu en integrerad del av att vinna, att bli fler, att envist störa dag på dag. Ett ohållbart samhälle, en ohållbar politik. Det ohållbara måste störas, röras om med djup övertygelse och helt icke-våldsligt och fredligt. Det är vårt ansvar, vår moraliska plikt. Vi går för en levbar framtid. Alla ni som är här ikväll är viktiga. Du kan bli en del av detta. Vi kan eskalera dessa demonstrationer, inte bara genom att öka antalet människor som deltar varje dag, utan genom att vägra förelägganden eller vilket som helst verktyg av förtryck som staten försöker använda för att tysta oss. Vi trotsar denna kriminella regering. Vi är på gatorna på obestämd tid och vi kommer inte att flytta på oss. Om regeringen förbjuder våra marscher kommer vi ändå gå. Vi kommer att fortsätta gå som att det är vår demokratiska rättighet. Att göra precis det. Vi kommer att vara fredliga, disciplinerade och störande. Och vi vill se till att dessa långsamma demonstrationer fortsätter outtröttligt en dag i veckan tills regeringen agerar med full kraft klimatkatastrofen.
Om det inte sker kommer vi gå tills dess att folket själva får bestämma genom verkligt folkstyre. Ett medborgarråd som får full mandat att fatta de beslut som vi egentligen vet att politikerna aldrig kommer ta. Som krävs för att ge oss en minsta chans. Det är dags nu. Det är hög tid att starta en klimatrevolution. Och den kan börja med 50 människor i långsamma demonstrationer dag på dag. Det har hänt förr och nu ska det ske igen. Så, vad händer i A22 Network i april? Vad händer över hela världen? Det är flera länder som kommer gå ut. Den 17 april går vi åtställvåtmarker ut i långsamma demonstrationer. Den 18 april går Ultima Generation, Italien, ut. Den 19 april går Letze Generation, Tyskland, ut. Den 19 april igen går Restore Passenger Rail, Nya Zeeland, ut. 21 går Declare Emergency i USA ut. Den 24 går Just Stop Oil i England ut. Så, men det händer mer. Det händer mer. Den 18 och 19 april samlas alla miljöministrar från EU i Stockholm för en till två dagar lång konferens i Arlanda stad. Den 21 april inleder XR UK The Big One, då man hoppas att 100 000 människor ska samlas vid Westminster och parlamentet. Den 22 april varje år firas runt om i världen jordens dag. I april så vill vi se till att vi i Åtställ våtmarker se till att skapa debatt om våra krav. Vi vill pressa regeringen till förhandlingsbordet. Vi vill skapa debatt om sabotage och vem som egentligen ägnar sig åt sabotage. Vi skapar brett samtal om klimatkollapsen i vårt land. Vi skapar debatt om politikernas dödliga passivitet och total ignorans inför folkets röst. Vi skapar debatt om vår grundlagsskyddande rätt att samlas och demonstrera och om den bristfälliga demokratin. Vi får övriga samhället att reagera. Vi får rättighetsrörelser och demokratirörelser att reagera. Och vi får fler att ansluta sig till tågen och gatorna. Kom och var med. Var en del av detta. Varje person är viktig. Kom ihåg att just du har all makt att göra skillnad. Tack för mig. Superbra, Isabel. Stort tack. Och applåder också. Gött. Då vet vi om A22 och Network och Åstad Våtmarker och vad som kommer hända nu i april. Nu kommer vi få höra lite mer vad som händer i Sverige i april, i Stockholm i april. Vår plan och hur vi genom de långsamma demonstrationerna. Och också hur du kan förbereda dig. Så jag lämnar över ordet till Alfred. Tack så jättemycket Pontus och verkligen tack Isabel. Fantastiskt att höra planen framåt och att det verkligen händer otroligt mycket i april och att vi i Sverige är en del av det känns magiskt och hoppas att ni är med på det tåget också. Jag tänkte dela lite skärm för att förklara när och hur de här långsamma demonstrationerna ska gå till. Precis som Isabel var inne på, Just Stop Oil och andra kampanjer kör sina slow walks och aktioner under april. Och det var Just Stop Oil i England som kom på eller började med den här taktiken igen och körde i förra hösten under jul och nyår. För att förklara hur vi ska göra här i Sverige så är det mycket bättre att vi kollar på en video, tänker jag, istället för att jag börjar babbla om hur vi ska stå, vilka roller som finns och ni inte hänger med. Så låt oss kolla lite på hur de i Just Stop Oil gjorde genom den här första videon. We'll be right back.
right, där har ni ett litet intro till vad långsamma demonstrationer är för någonting. Det är precis det här som ni såg där som vi ska försöka kopiera i Sverige. Och vi gör ju det här för att utmana vår demonstrationsrätt. Alltså vi anser att det här är lagligt att demonstrera, att gå långsamt. Precis som en vanlig marsch, bara att vi sänker ner hastigheten så att alla människor har en möjlighet att vara med. Och jag tänkte nu på ungefär 8 minuter, 10 minuter, dra igenom ganska snabbt när det här kommer ske och hur det kommer ske. Så vi kommer börja den 17 april i Sverige. Det är vår stora explosion. Och sen fortsätter vi varje dag istället för att vi bara drar hem efter en demo. Så varje vardagsmorgon kommer vi gå ut och göra såna här långsamma demonstrationer. Ända fram till 28 april. Så i 2 veckor. Och medan vi gör det så bjuder vi in allmänheten och andra organisationer som XR, Fridays for Future, Jordens vänner, you name it, till en större lördagsdemo som är precis uppbyggt på samma sätt genom att gå långsamt. Så där hoppas vi att de här små, lite mindre teamsen då varje dag ska mobilisera till den här lördaggrejen. Och målet där med lördagen är att det ska fortsätta efter de här 2 veckorna. Så varje lördag blir en sån här långsam demonstration. Förhoppningsvis med er hjälp. Som bara växer och växer till slut, kanske slutet på maj, så är det tusentals människor som är med och spontant väljer att sätta sig ner och ockupera gatan. För bara då vet vi att det skapar tillräckligt stor uppmärksamhet och störning att regeringen kanske går ut med ett uttalande att de faktiskt kommer börja agera. Att de kanske bjuder in oss till förhandlingsbordet. Så vi är inne på det där. Vi kommer använda vår demonstrationsrätt och utmana staten och polisen att det här är inom lagen. Sen kommer de såklart försöka stoppa oss med alla medel de kan. Men det blir inte vi rädda för. Vi välkomnar. Och vår taktik är att köra små grupper. Så vi bryter ner det här stora demonstrationståget som vi brukar se. Till exempel Fridays for Future hade en stor demonstrationsmatch med 60 000 människor i Stockholm förut. Men det skapar inte så stor uppmärksamhet, det skapar inte så stor störning. Tänk istället om de 60 000 människorna hade brutit upp i små grupper om 20 och gått runt och demonstrerat för klimatet i Stockholm. Vilket tror ni hade gett mest genomslag? Så det är det här vi ska använda. Vi ska göra de här små grupperna, 20 personer i varje grupp, som swarmar runt i Stockholms innerstad varje dag. Och med er hjälp så kan vi bjuda in alla vänner, kompisar, få det här stort. Så vi blir många sådana här små teams. Det finns några roller i den här lilla gruppen på 20 pers. Då jag går igenom dem lite snabbt så ni får en bild. 10 stycken utav de här 20 går och håller i banderoller. Precis som ni såg på videon där. 10 stycken andra, de har sådana här stödroller. Så till exempel så är en person en säkerhetsvärd och har extra koll på liksom övergripande trafiken och när man ska stanna, när man ska gå. Men även blåljus som kommer, att man vinkar till gruppen, man informerar dem så att alla rör sig åt sidan om det till exempel kommer en ambulans. Sen har vi personer som är trafikvakter, håller lite koll på motgående trafik, cykelvägar. Så har vi sådana här media bees som alltså fotar och filmar och försöker fånga in det här positiva berättelserna som kommer komma, att människor hejar på oss, att människor säger det är jätteviktigt med återställda våtmarker och att visa på att vi till exempel släpper igenom blåljus om de kommer, för att motarbeta om media försöker vända det till att vi bara stör och alla hatar oss, för så är det inte. Några kommer vara deskalerare, lugna ner situationen, och sen kommer vi vara flygbladsutdelare. För att använda den här uppmärksamheten vi får genom att bryta normen, vara på gatan, så delar vi ut flygblad som människor faktiskt kommer kolla på då, tror vi. Jag hoppas. Där vi bjuder in dem till den här lördagsdemon och till våra stående träningar och föreläsningar. Så vi liksom mobiliserar medans vi gör aktion. Och sen är en person en extra så här jokerperson. Viktigt att ha med. Annars så kan man, kanske man inte kan gå på toa. Så den hoppar in, kan ta en banderoll, kan ta och fota om någon annan behöver ta en paus.
Så, en vanlig dag på jobbet då, om ni är med. Det är att man går upp ganska tidigt, tar en morgonkaffe med teamet. Och sen så börjar man gå sightseeing på gatan. Så man kanske går och besöker riksdagen. Sen väljer man tillsammans med gruppen att nej, men nu ska vi gå till högsta domstolen. Sen ska vi vidare till stadshuset. Men allting gör man på vägen. Så att det blir 2 timmar utav demonstrationer för att förbjuda torvbrytning och återställa våtmarker. Sen kör man en liten utvärdering och en gemensam lunch. Och efter det så är man fri att, om man kanske liksom har sitt vanliga jobb eller om man kanske väljer att man ska fortsätta demonstrera. Varje eftermiddag så har vi en träning då i tanken för nya personer som vill vara med. Så ni kan bjuda in vänner, ta med dem till en träning. Så vi kan få fler ut och göra såna här långsamma demonstrationer. Det skulle också kunna bli så att man är ute och gör sightseeing. Polisen kommer, ni får inte gå längre. Man vill inte bli arresterad, men man är redo om det händer. Och polisen bara väljer att nej, du ska med här. För du ser ut att vara någon ledare eller så. Och då får de andra fortsätta och ha en ny person som bestämmer var man ska gå såklart. Men då kanske man vilar upp sig i polisstationen. Och sen blir det lite kramkalas som det alltid blir när man kommer ut. Ja, för att förklara lite mer hur det här ser ut. Ni har säkert frågor från ja, men hur vi ska göra om polisen ställer sig i vägen. Vilket de förmodligen kommer att försöka göra för att stoppa oss. Så jag tänkte återigen visa lite videos från Gösta Poyel och visa hur de löste det. Några intressanta situationer där. Okej, så den här första korta videon. Märk väl hur poliserna försöker skrämma bort de som går. Att få dem att lämna. Nervågas! Nervågas! Vad de gjorde där var att polisen försökte få allas uppmärksamhet och försökte få dem att lämna genom att säga att hela gruppen skulle bli arresterad eller gripna då, som det heter i Sverige. Men vad gjorde de här människorna? Jo, de skrek sina slagord, för det har man rätt att göra, så att poliserna kunde inte liksom säga heller att de har hört den här varningen. Och sen så fortsätter de gå, lika lugnt, lika fredligt. Så att poliserna misslyckades där. Men det är samtidigt ingen kamp mot poliserna, utan vi är inte mot dem, utan vi vill bara ha vår rätt att demonstrera, att gå långsamt. Så här är en annan video som beskriver hur vi kan göra om poliserna faktiskt försöker blockera oss med, som ni ser, den här snubben tar ut armen och försöker hålla människor bakom den här polislinjen. Vad kan man göra då? Okej, så att när de står här, blir blockerade, de försöker gå fram långsamt. Det går inte riktigt, poliserna är där liksom, man skulle kunna smita igenom här. Man försöker inte samtidigt inte springa eller knuffa poliserna, för det är inte heller, det är inte icke-våld. Utan någon som är smart tänker att, men varför går vi inte över på andra sidan vägen? Och säger det till hela gruppen och alla rör sig till andra sidan. Så det tyckte jag också var en smart sätt att göra. Här kan vi se hur poliserna har valt att sätta sina bilar framför demonstrationståget. Just stop oil! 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 Och jag menar, här så gör ju poliserna aktivisternas jobb. De säljer sina radiobilar framför och
blockera själva trafiken. Så att i det här läget, varför inte bara stå kvar och syna deras bluff och stå där och demonstrera, för att man har ju uppnått sitt syfte att demonstrera att blockera trafiken. Och några bra sånger kan jag bara visa. Det här är skribenter som visar solidaritet med de som blev inlåsta i fängelse för att göra aktioner med Gösta Poyel. Så det är inte så farligt att gå i fängelse, för att vi vill inte dö av klimatkatastrofen. Det är väl summan utav kardemumman där. Bra, det var ungefär det jag hade på huret. Vi kan se en sammanfattningsvideo här. Ganska coolt. Jag hoppas att ni blir inspirerade att göra precis samma sak med återställ våtmarker i april. Precis det det handlar om, va? Att gå långsamt. Det är vår demonstrationsrätt. Den är grundlagsskyddad. Och i England så gjorde de försökte, de blev så störda, de här politikerna och de här makthavarna, på de här långsamma demonstrationerna, att de gjorde ett försök att inrätta en ny lagstiftning som skulle förbjuda långsamma demonstrationer. Men den blev avslagen. Så Gösta Poyel kunde fortsätta med sin rättighet. Men det är det här, de kommer ju försöka stoppa oss, och det är det som kommer skapa det här dilemmat för dem. Och vi kommer få väldigt mycket supporters med oss, för att vi bara är ute och demonstrerar långsamt. Men är lite halvt olydiga, kommer de tycka. Ja, vi har ju lite aktionsträningar som förbereder oss på att göra såna här långsamma demonstrationer. Och de kommer upp i några av Sveriges större städer. Förutom att vi kommer också försöka ha varje eftermiddag kväll under den här aktionsvågen. Värt att säga också är att det kommer vara så himla spännande, tycker jag, att både England, Italien, Frankrike, Tyskland och flera andra kommer göra sådana här långsamma demonstrationer samtidigt med oss. Så att jag vill i alla fall vara en del av det och vara och demonstrera här i Sverige. Och inspirera dem på sitt sätt. Men här har ni chatten då. Vi har en aktionsträning som dyker upp i Göteborg den 19 mars. Så skriv in det i en almanacka. Stockholm 26 mars. Och sen även en större träningshelg som ni inte vill missa. I Stockholm
Så den 15-16 april och sen även en träningshelg 22-23 april. Så bara kopiera in det där så ni inte tappar bort det efteråt. Kan verkligen rekommendera sådana här icke-våldsträning som är lite mer utförlig än någon kortare online eller så. För att det kan faktiskt till och med förändra ens liv, har vissa sagt efteråt. Bra, innan jag skickar över ordet till Pontus så kan ni redan nu anmäla er till de här aktionerna, till den här fjärde aktionsvågen genom att gå in på det här anmälningsformuläret. Tack för mig, över till dig Pontus. Stort tack Alfred. Både informativa men också väldigt inspirerande videos att se. Och jag som är lite nervös lagd tyckte också att det ser inte alls farligt ut att göra det här. Jag är supersugen. Ja, innan breakout roomet så kommer jag vara lite allvarlig nu. I fängelset så hade jag tid att läsa mycket böcker, vilket jag är väldigt tacksam för. Och det var många gånger jag satt där med tårfyllda ögon, vilket är ganska känsligt i fängelse. Och det var tårfyllda ögon när jag läste om dessa skogsbolagsdirektörer som sköljde över livsbetingelser, oljemagnater som gör allt vad de kan för att i det fördolda förstöra vår planet. Och våra politiker som skriver under otaliga klimat- och miljöavtal men inte bryr sig ett skit att hålla dem. De vet vad de gör. Och jag kan inte kalla det annat än ren ondska. Så som jag ser det idag så är vi bortom politiken. Vi är nu djupt inne i en moralisk kamp. Det är en kamp om girighet kontra medmänsklighet. Det är egoism mot solidaritet. Det är förtryck mot demokrati. Det är ondska mot kärlek. Och det är en kamp på liv och död, som ni känner till. Det är de här förstörarna som tjänar på lugn och ro. De vill agera i det fördolda utan att någon stör dem. Uppgiften med fredlig civil olydnad är att göra denna kamp tydlig. Vi avslöjar de dolda spänningar och konflikter som finns i samhället och drar ut dem i ljuset. Och det är inte vi som skapar konflikterna, de finns där redan. De finns i de smältande glaciärerna. De finns i de döende bina och de finns i de uttorkade floderna. Vi är där för att väcka den här slumrade vreden och svaret har kommit. Vi vet redan nu att repressionerna ökar i takt med vår aktivism. Vi åtalas för sabotage, vi slängs i fängelse istället för att bli lyssnade på. Direkt mot FN Antonio Guterres vädjan. Terrorlagstiftningen som ni vet skärps och den allmänna trumpismen breder ut sig i politiken. Att vi då blir stoppade av falska vänner i form av PR-guror som det stod i en artikel om. Vissa miljöpartister och journalister som tycker att vi oroar folk och skapar onödiga konflikter. Det är direkt upprörande. Det är precis den sortens råd som har satt oss i det där klimathelvetet nu vi befinner oss i. I över 50 år har klimat- och miljörörelsen gullat med politiker och varit försiktig med att uppröra eller skrämma vanligt folk. Jag säger det är slut med det nu. Läser ni Sydsvenskan idag? Det var andra ledarartikeln där de går till frontalangrepp mot aktivismen. De vill i liberalismens namn diktera hur David ska uttrycka sig. Så tydligen gick gränsen för Sydsvenskan när han störde en deltävling mellan några sekunder. Så de vill alltså mycket hellre att vi står på ett undanskymt torg och lämnar debatten åt dem. Det är så makten ser ut och agerar när den blir pressad. Man kan bara konstatera att det är länge sedan liberalismen stod på barrikaderna för rättvisa, frihet och allmänt rösträtt. De har glömt sina rötter. Vi har under 2022, precis som ni vet, visat i handling att det finns en möjlig väg framåt. Den vägen, den är inte bekväm, varken för oss eller för de som blir stoppade. Och den kommer absolut inte bli bekväm för våra politiker. Men, och det här är viktigt, det ger alla oroliga människor i vårt land ett hopp om förändring. Ett hopp om handling som kan ge oss en möjlig framtid. Jag vill avsluta och säga att ingen PR-guru eller skenliberal journalist i världen ska ta det hoppet ifrån oss. Tack. Nu går vi över till... Jag blir lite känslomässigt berörd här. Nu går vi över till breakout roomsen. Tina, har du någonting kul att berätta? Ja, de är taggade.
Skjutsingen. Ja, vad kul. Så det är kul. Samma i vårt brökarprum kan jag säga. Ja. Supertaggade. Ja, det är jättekul. Sen skulle jag bara vilja avsluta med att säga att gå på nästa aktionsträning. Ni som inte har varit på en aktionsträning förut, det här är, aktionsträningen är superbra. Och det är en utbildning för resten av ert aktivistliv. Och det kommer vara online aktionsträningar också. Men jag rekommenderar verkligen att gå på offline aktionsträningarna. Och jag tycker att de som håller aktionsträningarna i Åby är grymt bra. Det är de bästa aktionsträningar jag har haft. Och jag har lärt mig jättemycket själv på de aktionsträningarna. Kan vi lägga ut datumet för träningarna igen? Annars så finns ju de på Facebook på events. Och om man inte har Facebook så kan man gå in på Åtställ våtmarker och titta på events under någon av menyerna på Åbys hemsida. Och hitta vilka aktionsträningar som finns. Och har ni några frågor så skicka bara in ett mejl till oss. Och nu, vad det än kan vara för någonting. Gött! Supertaggande och peppande det här. Vi kommer att skaka om Sverige i april. Jag är helt övertygad om det. Och polisen kommer att klia sig i huvudet. Så att stort lycka till allihopa. Och innan vi avslutar så tycker jag att vi unmutar allihopa och säga hej då till varandra. Hej hej. Och hej hej. Hej då. Hej då. Hej då.